Morsning, morsning. Det här är Mario Perez Amigo. David Binkowski. Från Fulfilling Crew, eller Ex-Fulfilling Crew. Okay, vi ska prata om de minnen som vi har från Streetstar. Ja, från Västerås dessutom. Från Västerås. Där grabbarna, glöm inte. Västerås representerar Bäckby för att vara mer exakt. Men ja, väldigt fin dansstad. Hur som helst så, minne från Streetstar. Jag kommer ihåg, och vi har pratat om det flera gånger också, jag och Dave här. När Streetstar-finalen 2008, då vi vann exakt de här snubbarna här. Dusch. Vi lyckas kamma hem den och vårt pris var ju att tävla vidare på Juste Bo. Problemet och det som var lite tur, oturen och sen otur igen var väl att Melodifestivalen-finalen var ju dagen innan och natten innan, så är vi på efterfest till 3 på natten där vi senare måste ta vår skjuts ner till Danmark för att sen flyga till Justebo, och då har kvällen gått för att lämna sakerna på hotellet och sen kliva upp till arenan för att steppa upp på scen i ett hok. Vi var unga och lite mer wild och lite mer fladdriga på den tiden. Så vad hände där då? Du får berätta vidare. Nej, jag på. Grejen var väl att vi hade precis kommit in där med att fick massvis av dansjobb och Melodifestival. Det var kanske vårt första år eller andra år som vi fick vara med. Och för oss var det jättestort. Så att mycket dansjobb, mycket tv-jobb. Samtidigt som vi tyckte det var skitroligt att freestyla och battla. Vi försökte få ihop det på något sätt. Vi försökte ett par år innan att ställa upp på några Streetstar. Det gick inte så bra. Vi kom inte ens vidare, ingenting. Men någon under 2007 började vi träna extra mycket. Väldigt mycket freestyle. Mm. Och det gav faktiskt resultat 2008 då. Då vann vi Streetstar. Men och framförallt erfarenheten till att fatta vad det var för forum och sådär. Ja. För det började när vi åkte ut, vi bara, va, de är sämst, alla är sämst, den är sämst, domarna var sämst, städaren var sämst, lokalen, allt var sämst för att vi typ inte vann. Fast vi sa inte det, vi var inte douches. Men vi tyckte alla var sämst, okej. Okay? Ja, alla var sämst. Det var sant. Men grejen var väl att för det första så var det jävligt kul. Alltså själva det året var ett jävligt kul år. Det var många battles vi ställde upp på. Och allt eftersom gick det bättre och bättre. Så vann vi några och sen när det var Streetstar så vi kände oss väldigt så här, självsäkra också. Vi hade väldigt mycket vänner där som peppade oss. Ja. Några smyg haters fanns också. Vi fick höra genom kompisar. Men kommer du ihåg att vi fick möta Wanted i finalen? Det var Mamson och Joyson. Ja, vad skitkul. Bra battle. Alltså så här battlemässigt. Det gick till extra ronda. Ja. Faktiskt. Yes. Men jag ska också säga så här, just det året, mycket har ju med smaksak att göra. Och just det året tror jag också de som satt som domare tyckte om den smaken också. På dansen, det som vi gjorde. Var det Wiggles också? Ja, precis. Det är en extra grej, för Wiggles är någon som vi har kikat på sen DVD-erna, sen Rockstar Crew, sen tidiga grejer, när man kunde ladda ner på hubbar med shoutout till Pierre som visade oss alla de där grejerna innan folk ens visste vad internet var. Ja, visst. Nej, men så att kul år. Som tur så vann vi då. Men om vi går tillbaka till det här till Mello då. Det var väl att priset var att åka just till Justebo då. Och sen var det lite Mello, så var det Mello-final precis dagen innan det var final på Justebo. Och vi ville försöka göra allt. Vi trodde det går att göra allt. Så att, och det gick, det bara att vi var riktigt trasiga. Vi körde den där Mello-finalen. Vi var på den där efterfesten. Vi ville vara kvar så länge det bara gick. Vi fick skjuts hela vägen ner till Köpenhamn.
Vi flög direkt därifrån samma dag tävling. Medan alla värmde upp och höll på och som kom igång i logerna runt om, låg vi och sov. Aha, vi bara låg och sov. Vi bara, det är lugnt, det fixar sig. Om vi sover, vi går ut, vi dricker en cola. Så har man, Mario, David! Vi bara, oh, shit, vi, vi ska upp och reppa. Jag bara, shit vad mycket folk. Men just Streetstar var så speciellt för att det var, jag kommer ihåg att liksom Göteborg hade med sig en hel buss med typ så här, hur många dansare som helst. Det var verkligen maxad event. Vi hade allt från så här danskar till norskar till fransmän, tyskar som var där och tävla. Så att just det året var lite speciellt för mig. Så även nu är det inte bara för att vi vann, men jag tyckte att det var en lite av en peak liksom. Och det är definitivt ett av mina favorit Streetstars. Jag kan också säga så här, bara tillägga att det var första gången någon svensk vann över några fransmän. Och det var personligt. Och det var stort på den tiden, för det var så här, alla tyckte alltid fransmännen var bättre. De själva tyckte de var bättre. De var bättre, jag bäst. Det alltid. Ja, det kanske är så fortfarande, men de var tydligen bäst, alltid. Så kommer det några kids från Sverige som piskar dem. Ja. Som är så här passivt aggressiva inombords. På den tiden, vi var lite så här, bara hata fransmän, vi ska vinna, vi ska fan vinna över dem. Ja, de kommer hit och vinner torskar, vi bara, damn, inte igen! Ja, vad ska vi göra? De är duktiga, fan ska vi göra? Nej, men så att på det sättet var det också riktigt, riktigt, riktigt kul att vinna mot fransmän. Och dessutom, så, det var ändå wanted. De var riktigt stora. Mm. Vi själva såg upp till dem. Legendarisk crew. Ja. Med facit i hand och allting som de har gjort. Och Battle of the Year, alla shower med Junior, med Tedson, med alla. Babson, R.I.P. Så jäklar legendarisk crew. Mm. Nej, så att riktigt roligt år i alla fall. Och Streetstar som event, skitkul. Så att jag hoppas att det kommer fortsätta. Kommer jag fortsätta att inspirera andra. Jag kommer som sagt, eller vi kommer gärna kika förbi. Mindre chans att, i alla fall att jag ställer upp. Men man vet aldrig. Jag kanske får för mig att komma tillbaka. Jag är lite tvärtom. Skär av ett ben, ett öra och halva ansikt. Jag ställer fortfarande. Det är bäst. Och om ni inte tar mig då är det fel på er. men hur som helst så måste fan passa på att ta tillfället i akt och tacka för alla Streetstars som har gjorts. Alla workshops, alla kulturutbyte, alla battles, alla events, alla shower. Scenen har varit roligare med er. Ja, och man får inte glömma lite innan det här. Jag tror att det var kanske 2004 eller något. Mm. Ni som vet, ni vet. Den där resan vi gjorde till Danmark. Nej. Den där bussen. Var det 2003? Kan ha varit. Skitrolig resa. Med Sonja Locksmith, Wildcat. Det var ute till Danmark. Jajamän. Martin var där. Emilio. Mm. Skitroligt. Det hände massa kul. När ni tog med oss även till Paris första gången. När vi fick se liksom Juste första gången och så. Innan det var så här världsstort. Så mycket, det finns mycket att tacka. Och skitroliga minnen framförallt. Så ja, vi får väl säga bara massa kärlek. Ja, massa kärlek. Jag hoppas bara att scenen håller sig inspirerad och fortsätter tjuta. För att det är alltid kul för oss att få se mer dans. Vi blir bara glada för att ni berikar livet med mer dans. Liksom mer events, mer happenings. Sant. All right, then. Yeah. Okay.